Hon skulle behöva... Vi ska få dig då. Tjejer, är det kul att kläda på varandra? Ja. Är ni snälla och inte skada bara? Ja. Speciellt när ni gör i ansiktet, du kan peta ut ögonen på varandra. Hon petar i mitt öga! Kändes det skönt? Ah! Vilka bra frågor du kommer med. Räcker inte det nu? Vi är inte kvitt än! Vänta, ja. Inte så nära Danne! Du kunde ha petat ut mitt öga. Det är min. Oj. Aj! Tjejer, upp då. Aj! Nu har ni fått leka lite grann. Spring inte här inne, hörni! Min vattenbock! Varför jag pratar så här lugnt med er? Hörni!